Ja, det här var mäktigt. Jag vet av dramatiskt, Bengt. Vem har skrivit det här? Ja, det där var ett preludium av Johann Sebastian Bach då. Ja, det är ju en vanlig kyrkomusik eller kompositör får vi säga. Det måste vi säga, ja. Den här orgeln som vi står med, det låter ju väldigt stort och mäktigt när man lyssnar på den. Hur många piper har en sån här orgel? Ja, det är ju en ganska stor orgel det här. Den har 2250 piper. 2250. Ja. När jag står här framför och tittar, då ser jag drygt 50-tal som är här framme. Mm. Och då är det så att ingen av dem du ser är ljudande, utan det här är bara en fasad som inte låter någonting alls, utan det är bara en blindfasad. Och bakom finns alla de här 2000 piporna. Jajamän. Så är det ett stort utrymme? Ja, det är ganska stort. Det ska ju rymmas två stora bälgar här också bakom, och de finns också här bakom givetvis, som ger luft till orgeln. När man tittar på det här tangentbordet, ja, det är inte bara singular, det är tre stycken tangentbord. Och sen en massa knappar och pedaler. Ja. Vill du visa lite grann hur du använder dem här för att få fram olika ljud, svaga, starka och så vidare? Ja, det finns ju en enorm spännvidd på den här orgeln. Man kan spela väldigt, väldigt, väldigt svagt, som här till exempel. Sådär. Sen finns det lite olika intressanta solostämmer på den. Vi har en stämma som heter klarinett. Låter sådär. Sen har vi lite annat som är typiskt för den här typen av orgel då. Det här är ju en romantisk orgel, och på en sån orgel ska det finnas den här typen av stämmor. Som svävar lite grann. Här växlar du mellan olika tangentbord då? Ja, manualer kallas det för. Ja. Och det är ju för att variera orgelspelet så att säga. Det kan ju bli olika, ja, enkelt uttryckt ljud i de olika manualerna så att säga. Och den här orgeln innehåller 43 stämmor som det heter. 43 olika ljud kan vi säga. Så att det går alltså att spela så svagt som jag visar, men det går också att spela ohyggligt starkt. Jag kan visa det också. Och då, nu låter allt som finns i orgeln. Ja, det är mäktigt. Det är mäktigt, ja. En sån här orgel, hur gammal är den? Byggdes 1921 av en firma i Örebro som heter Zetterqvist och son. Annars har jag lärt mig att de flesta orgelbyggare, det var i Tyskland, stämmer det? Ja, fast här i Sverige har vi också väldigt många orgelbyggare och har haft. Så det är inte bara i utlandet man bygger orglar, utan det gör man i Sverige också. Ja, nu sitter du här på läktaren och spelar i den stora kyrkorgeln, men ni har en här nere i kyrkan också. Ja, just det. Vi har en ganska ny kororgel då, som invigdes för ett par år sedan här bara. Kan vi gå ner och titta och spela på den lite grann? Det tycker jag vi ska göra. Ja, det här var en betydligt mindre orgel som du sitter vid nu. Ja, det är det, ja. När använder ni den här? Vi använder den ofta i gudstjänstbruk. Man kommer liksom närmare både församlingen och de man samarbetar med, det vill säga präster och i förekommande fall kör och sådär också. Ja, den står ju praktiskt taget framme vid koret. Ja. Jag tittar på baksidan på den här orgeln också. Där finns det en manual eller tangentbord, vilket man vill säga. Ja. Den vetter mot Mariakapellet, som det heter där inne då. Där det ofta är dop. Ja, eller nästan alltid är dop. Och då förefaller det ju mest praktiskt med ett spelbord åt det hållet. Så det har man utrustat den här orgeln med. Spelar ni ofta här nere? Ja, jag gör det i alla fall. Men högmässorna, då är det alltså en kyrkorgel? Ja, jag spelar ofta här på gudstjänster. Här också, ja, visst. Ja, du spelar ju orgel.
Hur blir man organist? Ja, man går musikhögskola, det måste man göra då för att bli organist just. Och jag har inte gått organistutbildning på musikhögskola, fast jag har gått musikhögskola i alla fall, fast en helt annan utbildning. Och det får man gå då i 4 år också, som jag har gjort. Plus att jag gick en förberedande utbildning innan det också. Var har du gått då någonstans? Först så gick jag då i Sjöviks folkhögskola, som ligger utanför Avesta. Sen gick jag i Örebro på musikhögskolan där. Du har alltså musik i grunden från ditt hem, kan jag tro? Ja, det har jag. Min mor spelar piano och sjunger. Så det kan man säga. Sjunger du själv? Inte annat än jag sjunger med i psalmer och leder psalmsången, så att säga. Men du är intresserad av körsång också? Ja, jag är mycket intresserad av körsång. Jag har en sån utbildning med också, en körpedagogisk utbildning. Så att jag är mycket intresserad av kör. Finner du något utbyte av både musiken och texten? Det gör jag. Jag är väldigt intresserad av just föreningen mellan text och musik. Eller mötet mellan text och musik. Det har jag studerat lite grann sådär. Och det tycker jag är intressant. När du inte spelar direkt kyrkomusik, vad är det för typ av musik du spelar på orgel då? Ja, det går ju att spela det mesta, vill jag på säga, på orgel. Och sen vad som är kyrkomusik och inte, det är en gränsdragning som inte jag kan dra riktigt. Sådär, va? Men det går att spela jazz på orgel och allt möjligt. Så den är inte begränsad till någon viss musikstil. Så. Jag skulle gärna vilja höra när du spelar på den här kororgeln. Vad blir det i så fall? Ja, då ska jag spela ett betydligt modernare stycke än det tidigare. Och det är ett stycke av Rune Lindsten som heter Adagio. Thank you.
vackert det också, lite annorlunda. Kompositör Rune Lindsten sa du. Mm. Han är svensk. Oh ja, han är högst levande nu idag också. Ja. Är han på musikhögskolan eller var finns han? Jag tror inte det. Jag vet inte exakt var han finns. Men han komponerar åtskilligt för kyrkobruk. Han komponerar sånger också, men åtskilligt för orgel. Du sa att det här stycket heter Adagio. Mm. När det gäller musik så är det ju italienskan som gäller mycket. Och just det. De flesta orden är ju det är libretto och pianissimo. Adagio, vad betyder det? Ja, det betyder väl långsamt i stort sett. Ja. Du sa förut här att du hade musikalisk grund hemifrån din mors spelare. Kan du berätta lite grann om din bakgrund? Dina föräldrar? Ja, jag är uppväxt i ett kristet hem. Min far är pastor. Han är pensionär numera men har varit pastor i Missionsförbundet. Och så har min barndom varit. Och vi har bott på olika ställen förstås. Och bland annat då i Leksandstrakten. Det är ett musikaliskt ställe. Ja, verkligen. Det var också där jag började spela då. Och då började jag spela fiol. Så det var det jag höll på med först, så att säga. Och jag har även en fiolpedagogexamen då i botten. Spelar du fiol fortfarande? Det gör jag någon gång ibland så där. Inte mycket numera, men det händer. I Leksand, men du är inte född i Leksand? Nej då, jag är född i Värmland. Var? Jag är född i Frykerud. Norr om Kil, ja. Ja. Fagerås. Och sen flyttade det någon annanstans kanske? Sen flyttades det västerut mot Årjängstrakten. Och där bodde vi då i nästan 7 år innan vi flyttade till Dalarna då. Det är väl så med en missionspastor att de blir inte kvar hela livet på samma missionsförsamling. De flyttar alltså? Ja, de får bli kvar hela livet om de vill det. Men det, jaså, ja. Det ville inte min far då, utan det kändes angeläget att flytta. Är du själv ansluten till Missionskyrkan? Jag är med i Missionsförbundet, ja. Ja. Jag spelar i Stadskyrkan. Ja. Framställer, ja. Du spelar inte bara då orgel, du spelar alltså fiol. Men du har ett annat instrument också som du spelar. Ja, jag spelar ju piano också. Det ingår liksom i det här jobbet att kunna göra det. Så det gör jag med förtjusning. Vad spelar du då? Ja, det är allt möjligt. Vid vixlar till exempel så önskar man numera sånger som inte är så där alldeles lämpliga att spela på orgel kanske. Utan då blir det pianot som kommer fram då. Det är kanske rent av mera profana sånger till skillnad från kyrkomusiken. Ja, ja. Jazz rent av. Ja, visst, det händer. Det händer, ja. Pop. Ja, det är med. Spelar du utanför kyrkan någonting? Ja, det gör jag. I olika sammanhang. Jag har rätt så mycket engagemang vid sidan om jobbet. Vad är det för typ av engagemang? Ja, det kan vara allt ifrån födelsedagsfester till konserter av olika slag, både här och var. Jag har inte frågat hur pass gammal du är. Jag är född 63. Och du började spela när du var lite grabb? Ja, jag började att spela blockflöjt som alla andra barn i skolan när jag var så där 7-8 år. Sen började jag spela fiol när jag var 9 år gammal. Och sen blev det piano, gissar jag? Pianot började jag med på högstadiet faktiskt. Så jag började med ganska sent. Men det har jag inte ångrat att jag började spela. Orgeln kommer med kanske lite senare då? Ja, den kommer med betydligt senare. Nu skulle jag vilja avsluta det här porträttet om dig, Bengt, med att du spelar ett stycke på piano. Ja. Vad blir det i så fall? Ja, då ska jag spela en sån här sång då, som förekommer ofta på vigsel, nämligen Tillägnan av Monica Dominic. Det är alltså Monica Dominic, hon är i högsta grad
aktiv som musiker och oh ja. Sångerska också. Ja. Ja då. Då tillägnar vi tittarna i Kristinehamn den här musiken. Ja. Och tack ska du ha för att vi fick komma med dig tack. In i kyrkan här. Tack.